Idag har vi tagit oss till Valla folkhögskola i utkanten av Linköping. Valla, som är utbildningsplats för lite drygt 280 elever, har en väldigt anrik historia och firar i sommar sin 50-årsdag. Men det är inte därför vi är här idag. Även om Valla är en väldigt populär studieplats så väljer vissa elever att sluta och i vissa fall under mystiska omständigheter. Vi ska idag titta närmare på tre av dessa fallen. Vi började med att be oss till den före detta rektorn Kenneth för att ställa lite frågor till honom angående de försvunna eleverna. De försvunna eleverna är Tony Tysén, Erik Svan och Linus Strid. Ja, vi håller på att utreda försvinnandet av några elever här från Valla. Och vi tänkte kolla om du vet vart Erik Svan, som gick här för några terminer sedan, har tagit vägen. Vem sa du? Erik Svan. Erik Svan? Ja. Skulle han ha gått här? Ja, han gick här för några terminer. Du vet inte vart han har gått? Ja, jag tror inte han har gått här överhuvudtaget. Okej. Det borde jag ha kommit ihåg. Det är inte så länge sedan han gick, va? I så fall. Ja, det är två terminer sedan. Nej, då har han inte gått här. Vi har ju säkra källor på att han har gått här och vi tycker att det känns lite konstigt att du sitter och nekar det. Ja, alltså jag kan gå in i registret här och titta direkt, men jag behöver inte göra det. Jag är helt säker. Jag känner inte igen namnet. Okej, och då antar jag att du inte vet något om Linus Strid eller Tony Tysén heller? Nej, vad har det här med skolan att göra? Vi har register på alla som studerar här och vi, jag menar, du kommer att lyfta fram namn här som inte jag känner igen. Vi tycker bara det är konstigt att de har gått här och vi vill veta vart de har tagit vägen. Ja, då får du ringa dem och kolla med dem. Jag kan inte ge dig något svar den vägen. Och det här känns som någon konstig efterlysning som inte fungerar egentligen i verkligheten. Kom in i det vuxna samhället och var med oss där. Så ska vi hantera sakerna på ett schysst och rätt sätt. Efter mötet med Kenneth Hedström bestämde vi oss för att ta oss in på skolan och tala med eleverna. Berätta hur länge du har gått på Valla. Det här är min tredje termin på temakurserna. Linus Strid för mig var en ganska eftertänksam, pratglad, klok ung man. Jag gick tre terminer tillsammans med Linus Strid. För mig så såg jag honom, så kändes det som att jag såg honom dagligen i alla fall. Men varför Linus Strid slutade? Ja, det var väl helt enkelt för att han inte fick mera CSN-pengar. Så att han hade inte råd att gå kvar. Berätta om Erik Svan. Alltså, vad finns det att inte berätta om Erik Svan snarare skulle jag vilja säga. Det är ju en helt fenomenal människa på alla sätt och vis. Han har väl alla galenskaper som man ska ha som människa och kanske ett par som man inte ska ha också. Jag känner Erik Svan, men jag skulle vilja lära känna honom ännu mer faktiskt. Och han har gått här på Valla med dig? Ja, jag gick samhälle media tillsammans med Erik Svan. Vet du varför Erik Svan slutade? Ja, han var trött på skiten och han hade gjort sitt här. Kan du berätta för oss hur länge du har gått på Valla? Det är min fjärde termin. Jag känner Linus Strid väldigt väl. Har du gått i samma klass som Linus Strid? Jag har gått i samma klass som Linus Strid. Min första termin. Ja. Linus brukade ganska ofta vara i skolan. Dock han skyllde mig en halv platta öl för förra terminen. Då han var i skolan mindre än vad jag var. Vet du varför Linus slutade? Linus fick... han fick inte sluta på grund av skolan, utan det hade väl med CSN att göra. Vad jag har förstått i alla fall. Så skolan hade nog ingenting emot att ha honom här. Vet du när han slutade? Han slutade förra terminen. Kan du berätta lite om Erik Svan? Jag skulle vilja säga om Erik Svan som så att mer sympatisk och snäll idiot har jag aldrig känt och kommer nog aldrig känna igen. Du har gått här på Valla med Erik Svan. Jag gick mina två första terminer, min första termin i samma mattegrupp som honom och tyckte inte om honom sen gymnasiet då vi gick på samma linje. Men när vi väl fick gå i samma klassen så fann vi varandra i en härlig manlig symbios. Mycket värme. Erik hade väldiga problem med sin närvaro den första terminen jag gick här med honom. Men när vi gick i samma klass så gav han sig fan på att han
skulle ha så lite frånvaro som möjligt. Han lyckades skrapa ihop till imponerande en frånvarotimme. Erik slutade för 2 terminer sedan. Vet du varför han slutade? Han kände sig klar. Erik kändes 100% lärd. Känner du till Linus Tri? Ja. Har han gått på den här skolan? Ja. När gick han på den här skolan? Förra terminen. Kan du förklara hur han ser ut? Rödhårig, rött skägg. Du är säker på att han har gått på den här skolan? Ja. Känner du till Erik Svahn? Ja. Har han gått på den här skolan? Ja. När slutade han? Två terminer sedan, va? Ja. Känner du till Tony Thysén? Vem? Tony Thysén. Ja, jag tror det. Eller jag tror jag vet inte vem det är. Men han har gått på den här skolan. Ja. Kan du förklara hur han såg ut? Lång och smal. Känner du till industrin? Ja. Kommer du ihåg när han gick på den här skolan? Ja. När gick han på den här skolan? Han gick förra terminen, terminen före det och terminen före det. Kommer du ihåg Linus Strid? Ja. Du kommer ihåg när han gick på den här skolan? Yes. När gick han på den här skolan? Ja, han slutade förra terminen. Kan du förklara hur Linus Strid såg ut? Ja, han såg väl ut som Gimli i Sagan om ringen, ungefär. Och du är helt säker på att han har gått här? Ja, jag är ganska säker. Han är ganska svår att missa. Mm. Jätteröd hår och skägg och lite lustig. Vet du vem Erik Svahn är? Ja, absolut. Är du helt säker på att han har gått på den här skolan? Ja, oh ja. Kan du förklara hur han ser ut? Skitsnygg. Svarthårig och skitsnygg stil, lite rockig och så. Kommer ni ihåg Linus Strid? Ja. Ni kommer ihåg att han har gått på den här skolan? Ja. Hur var Linus som person? Trevlig. Spranglig. Rolig. Ja. Schizofren. Men ni kommer ihåg att han har gått här? Ja. Och det är ni 100% säkra på? Ja. Erik Svahn, kommer ni ihåg honom? Ja. Och ni kommer ihåg att han har gått här? Ja. Och det är ni säkra på? Ja, 100%. Hur skulle ni beskriva honom? Mörk. Lasse Kongo. Rockig. Tony Thysén? Ja. Ni kommer ihåg honom? Ja. Han har gått på den här skolan? Ja. Men hur skulle ni beskriva honom? Ljus person, lite skum. Ja. Bra på att försova sig.